Välkomna till Kristina och Isabels show. Idag har vi Margot Olsson med oss som är kvinnofridssamordnare och vi ska prata lite med henne om det. Välkommen hit. Tack så mycket. Vilka uppgifter har du som kvinnofridssamordnare? Jag jobbar inte längre med enskilda individer, det har jag gjort i många år tidigare. Utan nu jobbar jag mer, ska vi säga, övergripande. Jag utbildar, jag har höll en föreläsning för många inom en facklig företrädare idag på förmiddagen. Jag föreläser för socialsekreterare och på andra ställen. Jag är med och utvecklar verksamheter och ser vad som behövs. Vad det finns för behov och vad som behöver göras för att man ska kunna hjälpa människor. Jag skriver ärenden till politikerna. Och jag håller på med samverkan mellan olika förvaltningar, olika myndigheter, socialtjänsten, polisen, åklagarna, sjukvård. Och jag har kontakt med många föreningar som jobbar med de här frågorna. Vad gör du på ditt jobb? Jag sitter på kontor på arbetsmarknad och socialförvaltningen, men sen åker jag runt ganska mycket och träffar då olika föreningar och vad de tycker att man behöver förbättra i stan. Mycket möten med olika verksamheter, då till exempel på polisen. Och sen så ska jag berätta det jag har gjort. Så just nu håller jag på att skriva en sammanställning, en rapport till politikerna om vad gjorde vi 2018 för att förbättra arbetet för de som är utsatta för våld men också de som använder våld. Hur kom du i kontakt med dessa frågor? Jag har nog alltid varit intresserad av att människors orättvisor. Och att människor har olika förutsättningar och möjligheter och rättigheter. Jag har jobbat i Malmö i 40 år, så det är ganska länge. Och kvinnors rättigheter har alltid varit en viktig fråga för mig. Sen jobbade jag på invandrarförvaltningen på 90-talet och då mötte jag många kvinnor som berättade om att utsatta för våld. Sen jobbar jag på en verksamhet som är för småbarnsfamiljer där det finns mödravård och barnavård och öppen rådgivning. Och då mötte jag också många som var utsatta för våld och som berättade om det. Och då fick jag uppdrag att ta reda på mera, för då fanns det ingen verksamhet alls i Malmö. Det här var slutet på 90-talet. Så då fick jag ett uppdrag att ta reda på vad kan man göra för att hjälpa människor som utsatta för våld, vad behövs det för skydd, vilket stöd behöver man, vad behöver personal som möter de här kunna. Och då hade vi olika arbetsgrupper mellan verksamheter och så presenterade vi ett förslag för politikerna och så sa de att jo, men så här ska vi göra. Och efter det så har vi då startat skyddat boende och vi har startat rådgivning för samtal. Och det gäller för både vuxna och för barn och det gäller för både kvinnor och för män. Är många barn också utsatta för våld eller är det bara kvinnor? Det är många barn som är utsatta för våld i Malmö. Oj, oj, oj. Och många barn ser också våld. Alltså när de ser ju om pappa slår mamma eller mamma ibland slår pappa. Eller om det finns i samkönade, alltså där en kvinna och en kvinna som är en relation eller en man och en man. Och man tror att det faktiskt nästan ännu värre för barn att se våldet, för att det är nästan som att leva i krig. De hör kanske pappa skrika, jag ska döda dig, din dumma tant. Eller hora, eller vad man skriker för någonting. Och då ligger barnen i sin säng och så är de jätterädda. Så tänker de, tänk om inte min mamma lever imorgon. Och det är precis nästan ännu värre än att få, det är inte bra att bli slav barn naturligtvis. Men att
vara rädd och inte veta om ens mamma ska leva nästa dag. Det är hemskt för barn. Hur gör man om man misstänker att någon man känner är utsatt? Jag tycker att man ska börja med att prata med den själv. Och man ska prata med den ensam. För att man vet inte annars om den har någon med sig som kanske är med om våldet. Kanske använt våldet. Eller tycker att det har varit rätt med våldet. Så vågar man inte berätta. Så att när man tror att någon har varit utsatt för våld så ska man alltid prata med den, höra hur den själv mår, om den vill ha någon hjälp, vad den vill ha för hjälp. Och när jag säger våld så tänker jag inte bara fysiskt våld. Fysiskt våld är till exempel om man slår eller sparkar eller knuffar eller nyper eller drar i håret. Det kan man göra på många olika sätt. Men också att kalla någon för dum och ful och äcklig och ta sönder en saker, det är också en form av våld. Så att när jag pratar våld så tänker jag på många saker som där man behandlar människor illa. Tycker du att kvinnor borde vara mer öppna, liksom att de borde vara mer öppna för sina anhöriga eller kompisar eller nära, att de berättar att de har blivit liksom? Ja, jag tycker att alla som utsätts för våld borde berätta om det. Det är svårare att berätta när det är familjen, för att familjen betyder så mycket för en. Och det är ofta så att man känner att ens eget fel. Om någon blir rånad på gatan så är det sällan man tycker att det var ditt fel att du blev rånad. Men när någon blir slagen eller illa behandlad i familjen så säger man ofta, ja, men det var för att du gjorde så här först, eller för att du var dum, eller för att du inte kunde laga mat, eller för någonting. Så lägger man ofta skulden på den som har utsatts för våld. Och det är därför som den ofta tror att det var kanske för att jag var så dum. Och då tror den också själv till slut att det är fel på den. Och det gör att det är väldigt svårt att berätta. Det är likadant när barn utsätts för våld, så har man ofta sagt att ja, men det är för att du var dum, eller för att du inte lydde din förälder, eller för att du tog sönder den här saken eller så. Så säger man att det är barnets fel att den blir slagen. Men det är aldrig den som blir utsatt som har felet. Även om den kan ha gjort något dumt så är det alltid den som använder våld som är ansvarig. Det är jätteviktigt. Vad finns det för stöd för kvinnor och familjer som blir utsatta? Det finns ganska mycket faktiskt. Mer än många tror. Ibland är man ju väldigt rädd. Och rädd för att om man lämnar att den andra ska förfölja. Och då finns det skyddat boende om man inte kan bo kvar hemma. Därför att man är så rädd. Och ibland är det så att man till och med är så förföljd så man inte kan vara kvar i Malmö. Och då hjälper vi dem att flytta till någon annanstans i landet. Så skyddat boende är för de akuta situationerna, de farliga situationerna. Men sen ibland så är det ju inte farligt, men man har, utan det är mer att man bråkar väldigt mycket men att det ändå blir våld. Och att man gör saker som man inte borde. Och då har vi en samtalsmottagning dit man kan gå och prata, och det kostar ingenting. Och man blir inte registrerad i socialtjänsten eller något annat heller, utan man kan vara anonym om man vill. Och det gäller både de som är utsatta för våld och de som använder våld. Om man tycker att man skäms för att man har gjort saker man inte borde göra. Om man vill höra med någon, hur kan jag göra istället? Det är så ofta jag hamnar i konflikter. Varför gör jag det? Vad kan jag göra istället? Så kan man gå och prata där. Om man verkligen slår på någon eller blir slagen så är det ett brott. Det är inte, man får ju inte slå någon annan. Nej, då kan man anmäla till polisen. Och då samarbetar vi mycket med polisen. Så vi har socialarbetare som sitter i samma hus som polisen för att det ska vara lätt. Man behöver bara gå till ett ställe. Så är det lite lättare för dem. De som är utsatta. Man anmäler på polisstationen som vanligt, men sen när polisen ska utreda det så finns det ett ställe och där finns både poliser och socialarbetare. Sen har vi annan verksamhet om det finns prostitution med, om man blir tvingad till att sälja sex till exempel. Så har vi också verksamhet för det. Om det finns hedersvåld, om man vill ha någon att prata med och är upp till 25,
så har vi något som heter resursteam Heder. Och de kan åka ut till en, då behöver man inte flytta sig själv. För många som är utsatta för hedersvåld, de är väldigt begränsade. Familjen har ju kontroll på dem och undrar, vad ska du åka, vad gör du där? Och man får inte själv bestämma var man vill åka någonstans och vad man vill göra för någonting. Då kan de komma till exempel till skolan eller till fritidsgården eller var man är någonstans. Eller till en daglig verksamhet också om det skulle behövas. Om det finns någon här som skulle behöva hjälp. Då åker de ut dit och då kan man få prata med dem och så kan de berätta. Man kan få berätta sina problem och de kan också berätta om vad det finns för hjälp att få. Så att, och sen finns det många föreningar också om man inte vill gå till kommunen. Utan man vill gå till en förening så finns det kvinnojourer och det finns Fryshuset och det finns många andra föreningar. Vad betyder Fryshuset? Fryshuset är namnet på en förening. Okay. Som har många verksamheter. Bland annat hjälper de unga tjejer som lever med våld och begränsningar i familjen. Och har samtalsgrupper och så. Vad gör det? Vad sa du? Vad gör det? Alltså vad det betyder att man får sån hjälp? Ja. Ja, alltså om man är väldigt hotad och rädd så kan det vara farligt att vara kvar hemma. Det finns ju faktiskt de som mördas varje år. Mm. Det är väldigt få. Det är ungefär 13 kvinnor och 4 män och 4 barn. 4-5 barn som mördas i Sverige varje år. Och det är för många. Varje som mördas är en för många. I Malmö har vi kanske något mord om året som handlar om våld i familjen. Men det mesta är ju inte mord, utan det mesta är ju det här, alltså att man är dum mot någon och kanske nyper och slår och puttar och så. Och det kan vara svårt att själv veta, vad ska jag göra för någonting? Och då kan man få hjälp att reda ut, du skulle kunna göra så och du skulle kunna göra så. Man får veta att det är inte dig det är fel på, om någon slår dig, det är den andra det är fel på. För man får inte slå någon annan, man får inte vara dum mot någon annan. Så att man kan tänka efter, jaha, nähä, så får man inte göra. Och vad ska jag svara då istället? Hur ska jag göra? Vad finns det för någonstans där jag kan gå och söka hjälp? Och så. Så att vi har ganska många som på det viset slipper leva med våld. Hej! Hur tänker du att man kan jobba mot våld i nära relationer? Oh, det var en svår fråga att få så här. Men, ja, till att börja med så är det jätteviktigt att varje människa känner att vet vad som är okej, vad man ska acceptera och vad man inte ska acceptera. Så att man är rädd om sig själv och står upp för sig själv liksom, och att vi stöttar människor att kunna göra det. Ja. Sen tänker jag att det är viktigt att det finns ställen dit man kan vända sig. Så att när någonting händer i en nära relation så man vet att det finns olika kvinnojourer eller andra stödfunktioner dit man kan vända sig när någonting är fel på hemmaplan. Hur tänker du att man kan jobba mot våld i nära relationer? Ja. Jag har ju inte varit i närheten av det, så det vet jag inte. Det är information i alla lägen. How do you think that woman should protect herself? Well, I think you should, if you cannot deal with yourself and with words, not with physical attraction, then you should ask help for anyone who could help you, to authorities or to your family members, or yeah, somehow like that. But I don't think that physical violence will be the answer. Thank you so much. Finns det många kvinnor alltså som blir slagna och fortfarande är i det förhållandet, eller vill de rymma ifrån det för att de är rädda att det ska hända igen? Det finns både och. Det är många som stannar kvar därför att de tror att det är fel på dem. För det har de fått höra. Men det är också många som faktiskt rymmer hemifrån eller flyr hemifrån
och som kan på det viset komma från våldet. Du är där. Finns det någon utbildning för familjerna? Utbildning vet jag inte, men när det gäller barn som blir utsatta för våld, som barnmisshandel, så har vi ett särskilt arbete med hur vi arbetar med både barnet, för att barnet ska få hjälp och få prata om vad barnet har varit med om, och där vi också jobbar med föräldrarna. Mm. Om hur kan man uppfostra barn utan att använda våld? För många av de här föräldrarna har själva utsatts för våld när de var barn. Så de har lärt sig att det är så man gör när ett barn är olydigt eller när man inte hamnar i konflikt eller någonting, så slår man. Men då får de lära sig hur kan man göra istället. Hur kan man uppfostra barn utan att använda våld? Men det är ju inte barnens fel precis. Nej, så att då, därför så måste man prata med föräldrarna och få föräldrarna att förstå varför att barnet blir ledset, att det inte är bra för barn, att det är risk för att barnet kanske själv blir aggressiv och slår andra barn. Och vi försöker också få dem att tänka på hur kände de sig när de blev slagna när de var barn. Och då tänker de, ja då var jag ju jätteledsen, det gjorde ju ont. Ja, det är därför det är inte bra att du gör så med dina barn. Men naturligtvis får inte barn springa runt på stan hur som helst. Man är som förälder orolig kanske för att de ska börja använda droger eller någonting annat sånt. Så att visst kan man vara orolig för sina barn och säga att det här får du inte göra för att det inte är bra för dig. Och då måste man se att hur kan man liksom vägleda sina barn så att de blir bra vuxna på ett annat sätt än att använda våld. Men om de barnen går på dagis eller skola och använder våld liksom mot andra barn som går i deras klass eller de träffar dem i skolgården, hur kan man hjälpa barnen då liksom? Ja, det kan ju lärarna prata med barnen och försöka se varför bråkade de? Varför slogs de? Beror det på att de har hänt någonting hemma? Eller beror det på någonting som att de själva, någon kanske var dum mot dem i skolan och då blev de ledsna och slog tillbaka. Så man får ju reda ut vad är det som gör att du använder våld eller slår eller skriker fula ord och kallar någon dum och så. Så att ofta så kan man ju prata med både vuxna och barn kring det här. Hur ska Malmö stad bli bättre på att skydda barn och kvinnor i framtiden? Jag tror att det här med att exempel berätta som vi gör nu, den showen som ni har, är ett sätt att barn och föräldrar får veta att det här så får man inte göra och att det finns hjälp att få. Så att vi kommer ut med information om att man kan söka hjälp, det är en sak. Att personal som jobbar med de här familjerna och med barnen och så, och med kvinnor, att de vet vilka metoder som finns för att man ska liksom komma ifrån våldet. Hur man kan prata med de som använder våld. Så vi måste ha liksom både resurser, verksamheter, personal. Men vi måste ju också veta hur vi ska göra. Och de som är utsatta måste ju veta att det finns hjälp att få. Finns det män också som blir utsatta för våld ifrån sina kvinnor? Ja, det finns män som blir utsatta för våld av sina kvinnor. Och det finns också män som utsätter män när det är homosexuella förhållanden. Och kvinnor som utsätter kvinnor i homosexuella förhållanden. Det vill säga att man lever kvinna-kvinna ihop och man ihop. Mm. Och jag tror att män som är utsatta för våld av kvinnor tycker det är ännu svårare att söka hjälp. För många män tänker ju att det är jag som ska vara stark, det är jag som ska vara duktig. Inte kan någon kvinna slå mig, då är jag en riktigt usel man. Och få veta att även män kan bli förtryckta och män kan känna att de mår så dåligt så de inte vet hur de ska göra. Eller att de inte duger till. Liksom. Att de inte duger. Så att det är lika viktigt oavsett om det är kvinnor eller män. Mm. Hur ska man göra så många fler prata om det? För det verkar som att alla stängt sig i sig och vågar inte typ
prata. Jag tror att det här är ett jättebra sätt. Att man skriver på Facebook till exempel kan man också göra om man har en sån. Om problemet. Man ska kanske inte alltid skriva om sig själv, för det kan ju vara lite svårt. Och det finns folk som kan utnyttja det. Men att man vågar prata om det, för att det är inte den som är utsatt som är, den behöver inte vara skämmas. Mm. Utan att den vet att det är inget fel på mig, utan det här. Och att vi vågar prata med varandra, att vi ser att det här är ett jättevanligt problem. Det gjordes en undersökning för några år sedan där man kom fram till att 20% av alla kvinnor i Sverige har någon gång blivit utsatt för psykiskt våld, alltså blivit kallad för fula ord och så, upprepade gånger av sin partner eller sin ex-partner, sambo, den som man var gift eller så. Och 14% av alla kvinnor har någon gång varit utsatta för våld, fysiskt våld, i en relation där man har levt ihop. Så det är jättevanligt. Och tittar vi hela världen så är det en tredjedel av alla kvinnor i världen. Det är vanligare för kvinnor, unga kvinnor mellan 25 och 40 år, 44 år, att dö på grund av våld i familjen än att dö på grund av krig och cancer. Mm. Så det här är ett stort problem i hela världen. Hur reagerar du som kvinnofridssamordnare som har sådana historier liksom? Alltså hur reagerar du på ditt sätt liksom som är kvinnofridssamordnare och har jobbat med det liksom innan? Jag ska säga att jag blir jag ledsen över att människor blir illa behandlade. Mm. Och dels blir jag arg över att någon gör så här. Och sen samtidigt blir jag glad för dem som söker hjälp. Och när jag vet att jag faktiskt kan rädda livet på folk. För det är både det att man kan rent faktiskt rädda liv på människor. Det är ju fantastiskt. Bättre jobb än så kan man ju inte ha. Eller åtminstone hjälpa människor att få ett mycket bättre liv när det inte alls är så farligt. Som för de flesta riskerar ju inte livet. De flesta är med det att det är stora konflikter och att de är rädda för att de utsätts för visst våld, men inte så att det finns något riktigt farligt. Några hamnar på sjukhus, men de flesta hamnar inte på sjukhus. Och vet att jag kan faktiskt hjälpa människor att få ett mycket bättre liv, det tycker jag är fantastiskt. Så att jag är väldigt stolt över mitt jobb. Jag tycker att det är ett viktigt jobb. Och man kan göra jättemycket. Man kan verkligen hjälpa människor hur mycket som helst. Mm. Ja. Tack för att ni kollade och tack för att du kom hit. Tack så mycket, Margot. Tack för att jag fick komma. Tack.